det känns bra. Vi har fått den starten vi hade hoppats på, en seger mot mot Grekland, så att, det kommer bli en annorlunda match mot Spanien naturligtvis, där vi inte kommer att ha så mycket boll, men höga förhoppningar om att vi kan få med oss något från den matchen också. Och det är återigen att vi gör saker och ting rätt, att vi jobbar som ett lag som vi gjorde i första matchen mot Grekland. Så att jobba hårt stenhårt för varandra i 90 minuter, så har vi alla möjligheter i världen att få med oss något. Just det, att vi gjorde en så pass stabil första match, så att vi ser starka ut när vi gör saker och ting rätt, så är vi väldigt svårbesegrade. Ja, alltså Spanien är ju ett av världens bästa landslag när de spelar på topp, så det är klart att vi inte är favoriter i matchen, men jag tror Spanien har respekt för Sverige, vet att det är jobbigt att möta oss också. Jag försöker äta och dricka mycket, så det lär bli en del löpande på matchen, men förbereder mig som för de andra matcherna, så att man är, det kommer bli otroligt hårt jobb i 90 minuter som gäller. Ja, om vi får första målet så är det väldigt bra. Får de det så är det mindre bra. Ja, mot Spanien eller du. Naturligtvis, det är alltid bra om man kan hålla tätt. Ju längre man kan hålla tätt mot Spanien, desto bättre är det. Nu får de ett tidigt mål nere i Madrid och på en hörna. Och det är klart, då blir det svårt. Då måste man lyfta upp, och de är väldigt spelskickliga och lyckas spela sig förbi oss och skapa ganska mycket chanser. Så att, det är viktigt att vi kan hålla tätt. Och sen att vi vågar ändå hålla i bollen när vi får tag i den och försöker komma till, hitta ett eget spel och komma till avslut. Ta avslut så vi får hela laget samlat när vi ska försvara. De har ju inga spelarsvagheter. Deras svaghet om någon, det är väl att de är överoptimistiska. De anfaller med väldigt mycket folk, vilket om de tappar boll är de ganska sårbara, i och med att de har väldigt få folk kvar som försvarar.